Prisoner. Byter man, kan man byta utseende sen eller är det Du är så kosmetisk. Man måste spela mycket multiplayer för att låsa upp dem. Hoppa direkt alltså. Ja, nu kör vi. Hur länge sen? Vart vill du? Direkt hoppa. Höger. Aha. Jag funderar på att starta en stream, för det saknas bra streams här i Borås med bra content. Kör hårt. Jag hade kollat. Kommer i alla fall två till strås här nu. Vi önskar dem lycka till. Ja. I de här fyrtornen där har landat en som är. Ja. Bra snack. Kommer man inte in om man missar eller? Jo, men det finns en ingång. Oh shit, nu har vi... Jag har bound. Där är en. Jag hamnar ju nere i ledan här, så att jag har ju... Det är nog de som har bounty på mig, tror jag. Jag downar gärna här. Nice. Ja, det är tufft, hårt där ute. Downar en. Bra. Ja, fan, de har bounty på mig här. Jag brukar se det som en utmaning. Vad är grejen? Alltså ibland blir man ju tokig på de här jävla kistorna. Jag ger upp. Så. Det är lättare. Nu är jag här. Tjena. Nice. Det är en jävla tid att gå runt alltihopa. Varför jag... Där. Nej, jag ser den. Nu åker vi dit. Går. Det är de jag som... har en pistol. Jag kör hejvilt med den. Skadad. Död. En till. Allt där. Oh. Måste hoppa ut eller? Vänta. För han blev ju downad bara. Plus att min bounty minskade i threat när de handlog. Det är ju alltid bra. Helikopter eller? Yep. Eller vill vi upp i tornen? Ingen som har lite, ingen som har armor eller? Nej. Dåligt med det. Om 5 sekunder får vi gött med cash. Ja, vi tar koppen där. Ja.
upp så. Kör på eller? Jag är stendö. Han sitter i ett torn där. Man måste ha så kul. Nej, jag vet inte. Jag såg han nu. Vart? Här inne. Han är också down bara. Teamwipe. Bra. Ja, vi har ju råd med tunneln i alla fall. Och vi har ingen. Vann min gula. Ah, ja, då så här. Du kan nu landa här igen. Och vi har ju kvar... Vart har vi närmsta shop här? Nej. Utanför. Landa gärna på den och köper typ lite armor och lite self-revive sånt. Ja, vi har ju... Alla har bra med det. Förutom tunneln men... Dra upp till helikopterna. Är mina grejer kvar här? Ja, ska jag. Om inte någon tog dem, men det... Nej, det är ingen som tog dem. Så. Nice. Var har ni helikopeterna? Står... uppe på här. Ja. Lättare sagt än gjort det, så ser det ut, kan jag säga. Ja, det här är en labyrint. Nej. Så, jag går. Ja. Folk krigar här nu. Jag köper en till, ja det har jag. Det ligger säkert några, ni kan ta dem, armorplatesen, 3 stycken. Ja, precision airstrike. Ja, UAV. Nice. Och ser man vad man ska har. Ska vi skänka pengar till Tunna så att han får en self-revive, eller? Ja. Måste jag gå och köpa den då, eller? Här. Ta pengar här. Okej. Då får du upp när du är downad att du kan reviva dig själv. Så att när du blir downad så håller du in i E, så revivar du dig själv. Self-revive kit, ja. Nice. Tack. Ja, vilket håll? Är du? Jag känner att jag är ett håll, höll jag på att säga. Det är bättre vapen. Eller en load of drop, typ. Ja. Vad blir vi köpt? Det är så jävla dyr. Vad kostar den här? 1000, tror jag. 4? Vad sa du? 6000 tror jag. Okej. Okay. Ja, det är den som är dyrast. Ja, nu är den här. Så. Gäller det en bara det där? Nej, alla får ta. Fast man får bara byta en gång. Jo. Jag vet inte, ska jag köra snippa? Vad ska ni köra? Eller vad kör du? Jag ska köra sniper, men det är mest för att jag ska ha... Min andra ska jag sen köra... Men då kör jag... Jag kör... Close. Ta familjebilen.
I'll drive. Get in. I'll drive some cover. Bra tuta. All right, passenger. Ja, rockar LMG här nu. Kör ifrån fighten lite nu. Här ligger den goa shotgunen du gillar ju. Så. Jag skit nu den. Jag kör sniper eller LMG. Är C4 en man kan kasta eller är det? Ja, du kastar den och så trycker du igen för att smälla av den. Gaskan. Jag vill dra mot det uppdraget där. Det är crate uppdrag. Du är så story sugen hela tiden. Så bara, jag är ett uppdrag. Kör single player. Men det är viktigt att veta vad som händer med gruppen. Det är bra. Det är bra story. Det är bra det här. Nu kommer något jävligt. Kan man scouta här uppe? Jag drar in åt stan här nu. En bil här. Ja. Down. Död du. Team wipe. Gött. Ta själv då. Nej, det var två. Ja, det var två. Men de satt, måste ha suttit på varandra typ. Ett tråkigt sätt att dö på. Det får ändå ge dem. Här är en UAV om ni någon har plats för det. Jag har inte plats. Jag vet inte, vad är det för knapp? Killstreak. Till höger, har du någonting trean där? Är det trean? X-knappen eller? Nej, trean. Jag tror inte jag har något där. Det ska vara ovanför X-knappen i så fall, en ikon. Nej, jag har ingenting. Kom hit och ta den då. Ja. Does anyone need this? Den gör så att tjommar blir markade på kartan. Ja. Och den kan ju vara bra, vi kan ju använda dem ganska snart. Och vi måste röra oss mot... Enemy helo! Gasen kommer. Säg till när ni tycker jag ska använda den. Ja. Bam. Munition box, det är ganska gött. Lilla submarine gun. Jag är full, jag har två legendary. Det är gött. Va? Full rippad. Skryt. Ja. Jag är så rippad. Full skryt. Så rippad. Nu kör vi full skryt. Ska vi dra en UAV nu eller? Ja, gör det. Nej. Bara. Det är nog 60 pers kvar. Ja. Finns det dead silence här? X. Finns folk bakom oss här? Ganska långt bort. Är det ett contract? Oh, GS mask. Ja, det såg du kanske innan tunneln att har man gas, man ska klara med sig i gasen, jag tror. Ja. Men det var ju typ, vad var det, 10-20 sekunder? Ja. Men är gasmasken en sån UAV, alltså 3? Nej, den lägger sig jämte armen nere till vänster. Och den aktiveras automatiskt, den gubben sätter på sig den automatiskt. Ja, okej. Du behöver inte tänka. Nej, bra.
Eller ja, det är tråkigt när han skryter. Så onödigt. Men sen imorgon, när du är helt hooked och spelar själv. Mm. Din lille nörd. Din lille nörd, ja. Hur fan kommer man ner här? Men ska vi dra upp till ett hus och bara spela kod? Ni vet. Ja, kör taket där eller? Ja, ja, sitta still och bara i hörn. Ja. Bort. Och tycka att det är jättespännande. Ja. Vänta här, kan vi lägga en popmina här. Lägger den här. Mm. Sniper ammo. Jag har faktiskt en snips. Mm, det fanns i trappen. Jag tror flyger den. Var? Där. Träffar någon vit. Död. Nice. Träff igen. Kill confirmed. Det är sniper från något håll, va? Mm. I tornet där. Träff. Jag är down. Spring och ta mig, jag skiter i self-reviven. Bättre att ha något sen. Jag kryper fram. Det funkar. Ingen armor, de är två där. Ja, frislagg. Ska jag köra en airstrike på dem eller? Lätt. Ska jag ta UAV'n eller? Good. Vi har två stycken armor, tror jag. En har ingen armor. Ja, vi måste röra oss i cirkel, va? Snart. Armor borta igen. Åh, är det tornet nu eller? Ja, uppe i tornet. Get to the chapa. Vi kan hoppa ur. Vi kan jättebra. Downad. Bra! Vilken snippa skott med. HS. Kill confirmed. Kill confirmed. Vi kan bara hoppa av. Ja. Så är det. Ska vi köra en UAV nu? Jag kör min nu. Ja, det. Det är folk här nere på gatan. Ja. Nu. De är upptaget jämte. Ja. Down på en. Down på en till. Ja, det är fest. Jag betalar lite armor. Ingen kommer nu. Ja. Det här tar ju ett år också. Så. Så, team wiped. Nice. Nu får vi hoppa. Ja, hoppa nu. Vi är bakom en här. Här. Contact. Ja. Downad. Va? Ja, jag menar det. Bra. Oj, en är bakom oss. Var det någon bakom oss också? Ja. Åh, nej, det här. Han är vid den här dörren här. Han öppnade dörren. Mm. Ja, jag klättrar ett torn här. Han är i tornet där uppe! Han är i tornet. Här uppe! Ja, absolut. Han är uppe. Ja. Varför kan jag inte sikta här där? Han är längst upp här. Det går inte att titta rakt upp. Ingen armor. Vad händer uppe? Hoppa ner. Han hoppar ner. Oj, fel knapp. Såg inte vart han tog vägen. Och han hade ingen armor. Och ringen kommer nu. Run, get to the zone.
Han kommer börja skjuta snart. En down. En down. Ta self-revive här då. Nej, det behöver du inte. Okej. Tack. Team wipe. Nej. Fan, jag måste ta armor plates igen. Upp! Ah! Down. Nice. Jag healar dig nu. Ja, det är bra. Gas inbound. Safe zone relocated. Oof. Sorry. På gasen. Mm. Det är helt enkelt här. Det är lugnt än så länge. Har du UAV kvar, Tuna? Jajamän. Jag drar den. Ja, gör det. Det är fan, det är 11 kvar. Har jag gjort det? Killstreak cannot be used right now. Nej, då är det för sent. Det blir lilla för fuskigt typ. Ja. Vi är alltså mitt i det öppna, sista fighten då. Ja. Men vi söker inte fighten nu, vi kör runt lite. Mm. Testa tryck på UAV igen. Det är bara... Där är folk. Ja, nej, det går inte. Där är folk. Åh, oh, det här är ju bara tråkigt att vara här, eller? Ja. Får vara i slänten här. Ja. Kör här då. En downard. Team wipe, team wipe. På dem där jag har marken är. Nej. Bakom oss typ. Vi behöver inte pusha nu, vi har bra position. En down. Två till där borta. Stå här. Ta dem. Ta ett år. Det är de tre kvar antar jag. Ja. Down. Bra. Nu pushar vi då. En kvar, en kvar. Här. Ja. Smuts. Ja! Fasen vad gött! 8 timmar 36 nice. Minuter! Var det första vinsten eller? Nej, men för idag! Ja. Det satt långt inne! Det var vår andra match vi spelade typ. Och så tänkte man... Det här är ju min, vad blir det? Andra match, typ tredje match eller något sånt där.